Hej, idag ska vi prata om festvallning med burkvalla för kalla förhållanden i vanlig snö kan man säga. Vi pratade förra gången om hur man glidvallar skidorna och nu ska vi då preparera den här ytan i mitten på skidan. Då brukar jag börja med att med ett sandpapper att rugga upp fästytan mellan de här linjerna som ni har fått uppmärkta i affären. Och det här är ju syftet med det här är att försöka ge så bra förutsättningar för vallan att fästa på skidan. Man vill ju inte att fästvallan ska halka av skidan. Så då lägger man på sin valla. Och nu har jag valt en valla som det står för nysnö -2 till -8. Och för transformerad snö, eller gammal snö, -4 till -12. Nu har jag lagt på ett tunt lager av fästvalla och så har jag värmt på den med en varmluftspistol. Och nu försöker jag gnugga ut den så att den täcker hela ytan på skidan. Och så här noga är man egentligen bara med första lagret. Första lagret fästvalla du lägger på. Så värmer vi på lite grann till. Sista gången till. Ofta så har man två streck och det är de strecken som där längst mellanrum mellan, alltså det bakersta strecket och det främsta strecket. Det är där du vallar den här hårda vallan, den burkvallan för normala vinterförhållanden i vanlig snö. De här två strecken som är det kortaste avståndet mellan, där har du den lite klistigare vallan, klistervalla som vi ska prata om senare. Här burk och här klister. Så, nu har jag gjort det första lagret och det är egentligen försökt smeta ut vallan över hela skidan så att den fäster så bra som möjligt vid skidan och att vi inte råkar ut för att vallan lossnar och att vi får bakhalt efter halva loppet. Nu ska vi gå på med det andra lagret. Och om man ska vara riktigt korrekt så ska man ställa ut skidan så att den får kallna, men det hoppar vi över idag. Den ska alltså vara kall när du sen tar in den. Så nu låtsas vi att vi har en kall skida framför oss. Så lägger jag på det andra lagret. Då börjar jag längst vid det bakre strecket och så går jag framåt till det främsta strecket. Sen tar jag en sån här valla kloss och så börjar jag fram och så stryker jag ut vallan. Så bak och så fram och så stryker jag ut vallan så här så att den sen lägger jag ett lager till på samma. Så stryker jag ut. Nu har jag lagt på tre lager och sen så brukar jag korta ner lite grann och inte valla hela vägen bak, utan men det här är ju väldigt individuellt och det beror ju helt på vilka dina egna skidor, hur de ser ut, hur högt spann du har och hur många lager du brukar lägga. Men jag föredrar att lägga så tunna lager som möjligt för då får man lite mer flexibilitet att ändra. Har man nu tycker man att skidorna går lite trögt, ja då vet man det till nästa gång så lägger man bara tre lager. Nu har jag lagt tre långa och ett kort. Jag brukar lägga ett kort till. Så, och nu har jag vallat tre långa lager och två korta lager. Och då gör jag en notering i min träningsdagbok att jag har kört den här VR40 heter den här vallan. Och det kanske var -5 grader ute och jag körde och tyckte att jag hade bra. Gör en notering om jag tyckte skidorna gick och om jag kände att jag hade bra glid eller om jag hade lite bakhalt. Så vet jag det till nästa gång att var det lite bakhalt och lite tendens till att det släppte så kan jag lägga på tre långa och kanske tre korta eller fyra långa och två korta. Så får man försöka variera och laborera och ta fram det bästa glid eller det bästa fästvallningen för just dina skidor. Så det är som sagt den största påverkan på glidet. Det är det som händer här, va? Lägger du för tjockt eller för långt fram
Då spelar det ingen roll vad du har lagt på glidytorna. Då kommer du ha taskigt glid i alla fall. Oavsett om du har vallat med pulver och det dyraste som man kan hitta i affärer. Det här var lite grann om fästvallning på burk. Nästa gång ska vi prata om hur man fästvallar sina skidor med klister. Det vill säga när det är antingen väldigt varmt ute eller när det är isiga spår och där man måste ha en kladdigare valla under.